Hörru, han ska bo i Rinkeby. Vad gör han mitt i skogen här? Ja, men man ser det då att han måste anpassa sig. Alltså, va? Det är många som säger, för fan, nej. Ja, om jag går och pratar med någon svensson, va, och säger, ja, för fan, nej. De vill inte nog prata med mig, va. Men det är bara att köra på. Nu tar jag på. Hej då med dig, din hund! I och med internet och allting och sånt har kommit, så blir mer och mer storstadskänsla. Fast man bor ute på landet, så att säga. Så det är inte så. Men blir inte du nyfiken när alla dina kompisar är ute och skjuter? Nej, det är inget intresse. Men jag förstår inte vitsen med att döda ett djur. Jag förstår inte vad det finns för mening med det. Ja, det är lika bra det då. Åka med dem så det inte blir tre bilar. Gör ju ingenting, du kan sätta om det där bara. Jag tror jag varit samma person när jag bodde där nere i Chile. Det var nästan över 1,5 miljon invånare. Ja. Det här med skönt alltså, va? Det är naturen och luften, va? Och du hinner tänka innan du ska göra någonting, va? Va? Pass, men när vi står på pass alltså, du måste vara tyst och inte röra dig. Okej. Okay. Stå där du blir tillsagd och stå av den som du står med. Ja. Så du inte går och filmar runt, vet du, för då kan det bli jävligt konstigt. Vad händer då? Ja, kommer det dra ju, säger du. Vi har ju kanske inte möjlighet att åka in till stan. Vi har 4-5 mil in till stan. Vi sätter oss inte på kafé och pratar, utan då går vi ut och jagar istället. Vi kan sitta och dricka kaffe efter jakten och prata hur det har gått och vad vi har sett och allting. Det blir ju en gemenskap. Jakten i sig är ju en gemenskap. Så det, man blir ju alltså ett gäng. Man blir. Ja, men var inte det svårt för dig att komma in? Ja, det är klart att det är alltid svårt för en ny jägare, va? Eller jo? Cigaretter, känner en plånväg. Vad tycker du om Stockholm? Ja, nej, jag har bara varit en gång. Jag gör inte om det inte är nödvändigt. Nej. Jag tycker inte om det är mycket folk hela tiden. Och, ja, nej, jag... Precis för att vara här där jag bor. Det blir ju inte sådana gäng riktigt som man säger som stör. Så är det som alla umgås ju med alla, nästan. Nej, vad fan. Robban har skjutit en bocklo. Vad fint pass han hade. Det borde jag ha tappt. Ja, det verkade som det gick bra. Vi gick upp till giralen nu, för det verkar som han skjutit en bock där uppe. Stora hål, va? Cool. Vad fan ska man göra här ute? Skulle inte du vilja att Fredrik var med? Jo, det hade han väl gärna fått. Ja, jag vet inte vad jag ska säga. Vad har djuret gjort mot dig? Hur?
Till exempel, vad finns det för anledning att sköta ett djur som inte har påverkat det på något vis? Det finns många anledningar. Vi, till exempel, vi har en rent exempel idag. Vi var ute i skogen, va? Vi sköt ett rådjur, va? Vi hade roligt, va? Vi pratade lite, va? Det är kamratskap, va? Okay. Det är klart att det blir för många djur, va? Det kommer att folk köra ihjäl sig nästa varje dag, eller hur? Man måste ta en syn till det att viltet, va? Måste ha rätt så bra nivå. Alltså att det blir inte sjukdomar och sådana grejer, va? Det är inga sadistgrejer man är ute. Det är en fritidsintresse, mer eller mindre, va? Eller hur? På sätt och vis så tycker jag också det, men det finns skillnad på jakt och slakt. Jag tycker, ska man jaga så ska man bara ensamma jaga. Istället för det är 50 stycken som håller på att jaga fram ett djur och så sitter man bara där och väntar på att djur kommer. Det är ju inte jakt. Hur känns det att vara ute i skogen och efter några jägare? Alltså... Det är svinkallt. Var det kallt? Ja. Kolla. Ja, det var det. Det var blommiga, fina. Så här dags uppe i en vanlig söndag i Stockholm, va? Är du precis helt till slut efter att du knackade och knullade och supade, va? Eller hur? Det är kul. Fan, man kan använda säkert många grejer. Man kanske använder öronen till smink. Från små hund.